Ottilia Mårtensson föddes 1874 och bodde i Ulvestorp. Hon hade ett yrke som är helt försvunnet i våra dagar, Glansstrykiska. De fina skjortor som förr fanns att köpa hade lösa kragar och manschetter. Vid högtidliga tillfällen användes också ett löst skjortbröst. Dessa måste ofta tvättas och stärkas. Ett mycket omständigt arbete som fordrade stor skicklighet för att resultatet skulle bli bra. Och Ottilia var duktig! Här kommer arbetsproceduren som kanske inte gör det så mycket lättare för den som inte kan konsten. Först skulle stärksakerna tvättas och kokas. Sen kokade man grönsoppa och borax i vatten, varpå detta hävdes över öppenblöt stärkelse. Så arbetades massan i en halvtimme, vattnet tillsattes så att det blev en tunn välling som fick stå till nästa dag då det silades. Sedan lades det torra stärkelserna i lösningen och gnuggades för att bli riktigt genomblöta. Därefter rullades det in i torra lakan för att få bort det mesta av fuktigheten, varefter det ströks torra. För att det sedan skulle bli riktigt glansiga gned man in stärkelserna med tvålskum, lade dem på en ren björkbräda och strök de torra igen. Snibbarna viktes också om kanten på brädan så att det blev lika stor vikning på båda sidorna. För allt detta arbete betalades på 1920-talet 10 öre per styck.